Hej, jag heter Henrik Jönsson. I veckan röstade en överväldigande majoritet av riksdagens partier genom ett beslut att skattefinansiera public service. Denna idé är inte bara arrogant, otidsenlig och hanterad på ett intellektuellt och politiskt ohederligt sätt. Den är också demokratiskt farlig. Idag förklarar jag vad som har hänt och vad problemet är. I filmens slut ger jag råd och argument för hur du kan hjälpa till att debattera mot public service, och jag vill även passa på att be dig skriva på namninsamlingen mot dess skattefinansiering. Länken finns i videons beskrivning. Häng med! Onsdagen den 14 november 2018 röstade Sveriges riksdag igenom kulturutskottets betänkande 2018/19:KrU2, vilket låter som en artsy teknoproducent från 90-talet, men som istället fastställer att public servicebolagen från den 1 januari 2019 kommer att finansieras via en progressiv skatt på 1% av inkomsten upp till ett tak. Försåtligt nog kallas skatten för avgift, vilket är ett begrepp som brukar betyda en kostnad som är avhängig någon typ av konsumtionsval, men oavsett vad de kallar den så rör det sig i detta fall om en skatt. Alla ska betala för public service, oavsett om de vill ha det eller ej. Stöd SVT eller gå direkt till fängelse utan att passera gå. Detta motiveras med åsikten att alla har nytta av public service, oavsett om man utnyttjar utbudet eller inte. Som representant för näringslivet får man åtminstone gratulera dem till att få först ut med en metafysisk debiteringsmodell, även om det känns lite trist att just våldsmonopolet står för den fysiska delen, medan själva nyttan är meta-biten. Alla personer över 18 år som har en inkomst kommer att tvingas betala upp till 1300 kronor årligen, vilket betyder att ett hushåll med två barn över 18 års ålder med egen inkomst kan komma att betala bortemot 5200 kronor årligen. Det är en rätt saftig nota för en säsong av På spåret. Tack så hjärtligt alla ni här och också alla ni miljoner där hemma. SVT kommunicerar själva nyheten med typiskt objektiv public service-retorik, som att en ensamstående minsann sparar 1000 kronor på reformen. Om man utgår från att de redan betalar för public service, vilket public service naturligtvis utgår från att de gör. SVTs vd Hanna Stjärne välkomnar det hela, men är missnöjd med att man inte får en garanterad deal på 10 år direkt, utan bara 6 år initialt. Dessa förlängs sedan i 8 års perioder. Oaktat att public service i någon mån kan tillskrivas ett messiaskomplex, är det anmärkningsvärt att man utgår från bibliska proportioner när man löneförhandlar också. There is no freedom without the law. Public service är samlingsnamnet på Sveriges Television, Sveriges Radio och det rent nominellt 40-talsdoftande Utbildningsradion. Dessa bolag är av riksdagen utsedda att producera och sända program vilka ska präglas av oberoende och stark integritet. Man har organiserat verksamheterna i stiftelseform för att säkerställa självständighet från staten såväl som för kommersiella intressen. Tanken om public service är en produkt av industrisamhällets medielandskap, där omfattande resurser krävdes för att kunna producera och sända innehåll. Kamera, ljudupptagnings- och sändningsteknik innebar enorma kostnadskostnader på den här tiden, vilka finansierades genom en licensmodell som varje medborgare som skaffade en TV eller radio var ålagd att betala. Även med de bästa ambitioner på objektivitet präglades public servicebolagens rekryteringsunderlag av journalistisk aktivism med rötterna i de socialistiska idéer som färgade samtiden under verksamhetens formativa år under 1960- och 70-talen. Det var en FNL-demonstration som marscherade in i TV-huset. Många av oss som är födda under den här perioden minns hur SVT uttolkade sitt oberoende uppdrag som en plikt att hålla kommersiella intressen stången, och hur detta kom till uttryck genom att tungsint östeuropeisk järnridå dockfilm. Premierades över exempelvis de för barn egentligen mer tilltalande Disney-filmerna.
Eller för den delen när Lotta Engberg tvingades döpa om sin 80-talsdoftande slagelåt Fyra bugg och en Coca-Cola till Boogaloo dansar rock and rolla. För att den skulle kunna framföras i SVT. Rimligen gjorde man analysen att Engbergs ägande sång skulle gynna den amerikanska läskindustrin på ett sätt som var oförenligt med oberoende direktivet. Den självbild som inom public service-bolagen växte fram blev som konsekvens att man uppfattade sig utkämpa en ridderlig strid mellan demokrati och plutokrati. Mellan solidaritet och egoism och mellan objektiv sanning och särintressenas lögner. I takt med att digitaliseringen försåg allt fler svenskar med nyheter och underhållning från hela världen sjönk public service-bolagens marknadsandelar kraftigt. Verksamhetskulturens omedvetet ideologiska prägel blev också allt tydligare när public service-bolagens nyhetsvärdering och val av vinklar öppet kunde jämföras med internationella källor. Breda tittargrupper upptäckte självständigt att valet av experter och valet av vinklar ofta hade en tydligt homogen ideologisk hemvist. I SVT:s egen public service-redovisning för 2017 anges andelen som har stort eller mycket stort förtroende för SVT till 68%, och 2014 låg motsvarande andel på 83%. Det är en smygande utveckling mot lägre kvalitet och tilltro. Det är så här förfall ser ut. Hanna Stjärne, VD för SVT, kommenterade de fallande siffrorna så här: "Detta speglar den utveckling man kan se runt om i världen, att förtroendet för seriösa medier och samhällsinstitutioner sjunker. En polariserad debatt och ett hårdare samhällsklimat är en allvarlig signal till oss alla." Stjärnes förklaringsmodell präglas av den ridderliga demokratikamp man anser sig företräda och lämnar inget utrymme för självkritik. Det fallande förtroendet och tittarstödet bortförklaras genom ett hårdnande klimat där själva seriositeten är under attack. Som konsekvens av detta har licensintäkterna fallit drastiskt. Man ägnade sig under ett par år åt det långsökta försöket att bekämpa detta fall genom att ålägga alla som ägde en mobiltelefon med licensplikt, under förevändningen att dessa teoretiskt kunde användas för att konsumera public service-bolagens innehåll. Det påfundet avslogs som helt orimligt av Högsta förvaltningsdomstolen år 2014. I det självuppfattat behjärtansvärda syftet att rädda den public service-organisation som inte längre kunde bära sin egen vikt tillsattes år 2016 en påtagligt välvillig kommitté med syfte att säkra dess fortsatta överlevnad till varje pris. Som bekant förordade kommittén den skattefinansiering som nu genomröstats. Oaktat vad man står i frågan om public service är det hela ett genomuselt förslag på i stort sett samtliga punkter. Ett av de vanligaste argument som framförs till public service försvar är att man betraktar statsmedia utgöra ett försvar gentemot auktoritära regimer. Rapporteringen från Venezuela har de senaste månaderna nästan uteslutande handlat om den ekonomiska och politiska krisen i landet. Men det finns också människor, främst fattiga, som säger att de fått det bättre. Man föreställer sig kunna etablera ett rättsligt skydd av public service som kommer att göra det osårbart för klåfingriga auktoritära ledare. Detta vittnar om en idealiserad bild av rättssamhället. Tvärtom utgör en kolossal statsfinansierad mediekoncern sannolikt en av de mest lättillgängliga maktmedel som en totalitär regering kan koppla greppet om. De långa sändningstillståndsperioder med garanterad finansiering som kommittén förordar gör inte heller någon skillnad, eftersom, som lagrådet säger, att det inte går att binda upp riksdagen år efter år då en ny majoritet alltid kan riva upp beslut. Det andra bärande argumentet som brukar framföras till public service försvar är att de företräder ett brett, opartiskt och oberoende innehåll som motvikt till en värld allt mer präglad av polarisering. För att citera Aftonbladets Cecilia Djurberg, det är sämre för mediekonsumenternas demokratiska orientering, som utan public service riskerar att korrumperas av algoritmstyrd propaganda. Oaktat vilken Paul Verhoeven-dystopi man må föreställa sig att vi lever i, "Please put down your weapon. You have 20 seconds to comply."
Är public service ett otjänligt redskap för att korrigera polariserande samhällstendenser? I synnerhet eftersom man konsekvent själv trampar i klaveret och röjer sin egen homogena verklighetsbild. But he's a billionaire. Are you too a billionaire? Och uppvisar avsaknad av just den objektivitet man påstår sig företräda. Faktum är att man orsakar genom detta misstro och otillbörliga misstankar om att det föreligger en manipulativ etablissemangskonspiration, vilket pådriver polariseringen i högre grad än vad åsiktsmässigt öppet redovisade medier av olika schatteringar i privat regi skulle göra. Myten om en oberoende, fri medie är en kontraproduktiv chimär och inget argument för att cementera denna organisationsform med kopiös finansiering över drakoniskt långa tidsperioder. Kommittén har inte heller framfört några som helst reformkrav eller prestationskrav. Det hade varit ansvarigt att i samband med detta djupgående ingrepp i mediedemokratin även se över, optimera och uppdatera den dysfunktionella organisation man nu håller på att hälla kostsam cement över för decennier framåt. Man har inte specificerat hur pengarna ska användas eller hur folket som nu skattefinansierar public service ska kunna påverka dess organisation. Det är i detta sammanhang angeläget att göra skillnad på ägarstyrning och redaktionell styrning. Public service-journalister är ofta ohederliga i sin framställning och blandar samman de här två begreppen. Ägarstyrning innebär att de som finansierar någonting, i det här fallet folket som finansierar public service, ska ha tillträde till en mekanism som kan påverka hur den organisationen fungerar. Det vore exempelvis lämpligt att kunna dryfta huruvida pengar ska fortsätta läggas på lekprogram och idrott. Hinner du dansa ut kvällen, Daniel? Säg ja, vi ses nästa vecka. Det fordrar rimligen inte 8,5 miljarder kronor och fullständigt oberoende för att kunna bedriva allsång till exempel. Kanske ska underhållningssegmentet lämnas till de privata aktörerna för att spara skattemedel. Detta är ett exempel på ägarstyrning. Redaktionell styrning är när finansiären griper in i hur redaktionen arbetar och påverkar vad de säger. Detta är det ingen som önskar. Och anledningen till att public service ofta vill likställa dessa båda kontrolltyper, det är att man vill vara i fred och få pengar helt utan motkrav. Det finns inte heller någon process för utvärdering och granskning av public service. Granskningsnämnden, vilket är det närmaste vi kommer någon form av hållhake på dessa bolag, tillsätts av regeringen och tenderar att domineras av personer som själva roterar mellan public service-bolagen och olika politiskt färgade uppdrag. Granskningsnämnden tar endast in enskilda ärenden där SVT anmäls av tittare. Det finns ingen som gör en samlad utvärdering av hur public service-bolagen som helhet presterar. I Storbritannien initierade man år 2005 en utredning av BBC som hade anklagats för opartiskhet, vilket 2 år senare resulterade i rapporten From Seesaw to Wagon Wheel – Safeguarding Impartiality in the 21st Century. Vilken också kom fram till att BBC faktiskt brast i opartiskhet. Efter detta kunde åtgärder för det redaktionella arbetets sätt att bedrivas implementeras. Något motsvarande har aldrig ägt rum i Sverige. Ingen granskar public service. Ingen påverkar public service. Ingen kritiserar public service utan att, för att parafrasera bolagets vd, betraktas som en företrädare för en polariserad debatt och ett hårdare samhällsklimat. Med insinuans doftande av demokratifientlighet. Vägen till helvetet är som bekant stensatt med goda föresatser, och de nyttiga politiska idioter som svalt sina public service-kompisars problembeskrivning och genomdrivit de här förändringarna har alla förutsättningar för att slutligen betraktas som organisationens slutliga banemän. Organisationsformen de cementerat är otidsenlig och illa rustad för relevans i det moderna medieklimatet. Kritiken mot denna baktunga organisation kommer att öka i takt med att medborgarna varse blir kostnaden på skattesedeln, och den crowdsourcade genomlysningen av det tiltade redaktionsarbetet ökar. Kritiken mot underhållningssegmentet kommer att vägas mot andra skatteintressen. Hur många sjuksängar är till exempel en episod av Doobidoo värt? Den politiserade konspiratoriska kritiken kommer att öka. Det enda vi vet med säkerhet är att det här är ett dumt, dyrt och destruktivt förslag. Det är rimligt att förvänta sig centralistiska, etatistiska skattehöjningsförslag från socialister, eftersom de ytterst företräder en kollektivistisk ideologi där individen alltid underordnas statsmakten.
Det är däremot chockerande, ledsamt och talande att dessa förslag under största möjliga tystnad försöker röstas igenom av de borgerliga partierna. Hur kunde detta ens ske? Jag fick en intervju med den tidigare kulturministern Cecilia Stegö-Chilò, sakkunnig om både public service-organisationen och partiorganisationernas inre liv. Hej Cecilia, det är så trevligt att få prata med dig. Hej Henrik, kul att vara med. Hur kommer det sig att ett borgerligt parti som då Moderaterna till exempel, som företräder frihetliga marknadsprinciper i sitt idéprogram, finner det för legitimt att lägga till en progressiv skatt för att finansiera vad som då ytterst blir en form av statsfinansierad media? Jag tror, alltså det är faktiskt väldigt svårt att förstå. Man har lyssnat på vad public servicebolagen själva har velat när de har sagt: hjälp oss, vi håller på att förlora vår marknad. Och det vi gör, det är så viktigt. Så att er skyldighet är att se till att vår finansiering kan garanteras över tid. Och det köpte man. Och det är då staten beredd att använda sin beskattningsrätt och sitt våldsmonopol ytterst för att åstadkomma. Och det är fullkomligt obegripligt för mig hur liberaler och moderater framförallt i riksdagen kan rösta för det. Hur ser strukturerna ut inom politik och public service som har lett fram till det här resonemanget angående att man ska söka en skattefinansiering på det här sättet? För det måste ju ha varit människor involverade från en mängd olika skikt som har enats om att det här är en jättebra idé. Nej, det är ju tyvärr inte så det ser ut. Det handlar ju om 2, 3, 4 personer som har haft någonting att säga till om i det här avseendet. Och inte ens partiledningarna går ju in och bryter dåliga utvecklingar förrän det är för sent. 12 år, Henrik, har de hållit på med den här frågan. Och de har alltså inte kommit längre än att de har gått och köpt en cementsäck. Som fristående, frispråkig och frihetligt lagd person har jag nu ett personligt meddelande direkt till riksföreträdarna för Moderaterna. Och jag vet att de flesta av er tittar. Skäms. Skäms för ni visste att detta beslut var fel och ändå släppte ni igenom det. Under hela 2017 har jag talat med er om detta och på oklara grunder blivit bortviftad och utskrattad. Man the f*** up! Det här kommer inte att försvinna. Det kommer inte att glömmas bort. Detta är en skamfläck som med marknadsliberal såpa, skurgummiknän och ryggvärk omsorgsfullt måste skrubbas bort från liberalismens golv, där den just nu till allas genans gror in allt djupare. Att hela den svenska borgerligheten röstade för höjd skatt för finansiering av omodern statsmedia kommer att dyka upp i den allmänna diskursen varenda gång public service gör bort sig. Och de gör bort sig så väldigt, väldigt ofta. Först och främst, skriv under den namninsamling som jag har startat för att riva upp beslutet om skattefinansiering av public service. Namninsamlingen har redan över 10 000 namn registrerade. Och får jag ihop över 25 000 stycken så lovar jag att göra en video när jag personligen åker till riksdagshuset och överlämnar hela listan till dem. Länken för detta finns i videons beskrivning. Jag vet att det är osannolikt att det nyligen genomröstade förslaget kommer att rivas upp, men det går att göra det smärtsamt för dem att leva med det här beslutet. Och på ett par års sikt, när de närmast sörjande fått avgå, är det inte alls omöjligt att nya, pigga unga politiker tröttnar på att släpa med sig den här misslyckade kvarnstenen och öppna frågan igen. Så, skam den som ger sig. Det andra jag vill uppmana er till är att vässa era argument mot public service. De är nämligen en påtagligt hal ål att debattera. Här är mina bästa argumentationstips. 1. Anklaga dem inte för att vara en vänsterkonspiration, för det här kan inte beläggas och du blir avfärdad som en foliehatt. Säg istället: public service klarar inte objektivitetsuppdraget. Detta är ett stort problem. Visa sedan konkreta exempel på otillbörligt beteende från deras sida. Det finns länkar till sidor som samlar klipp av denna typ.
i videons beskrivning. 2. Säg ifrån om någon hävdar att public service tjänar demokratin. Tryck på den demokratiska fara en stor mediekoncern utgör, då den lätt kan kapas av en totalitär regim. 3. Acceptera inte premissen att public service utgör någon slags motvikt mot polarisering. Public service ökar polariseringen eftersom den politiska, skattefinansierade kopplingen misstänkliggör innehållets integritet och ger upphov till misstro och konspirationsteorier. Flera fristående privata aktörer med tydligt redovisade ideologiska hemvister är ett betydligt mer realistiskt alternativ än en teoretisk och ofrivilligt skattefinansierad objektivitet. 4. Säg stopp om någon påstår att SVT säkrar mångfald. Tvärtom skadar public service mediamarknaden med sin dominanta ställning, då den slår undan benen på privata investeringar. 5. Acceptera inte devisen att skattefinansiering är rättvis. Det är aldrig rätt att ta folks pengar mot deras vilja. I synnerhet inte för att finansiera medieproduktion som många inte ens vill ta del av. 6. Prata med dina vänner och redogör för problemen med public service. De flesta har inte tid att sätta sig in i frågan och tror att deras favoritprogram är beroende av just public service. Så är inte fallet. Populära tv-format som Melodifestivalen och Allsång på Skansen skulle direkt köpas upp av TV4 eller andra privata kanaler om de fasades ut från SVT:s programtablå. Tycker du att ett demokratiskt samhälle bör präglas av valfrihet snarare än av tvångsfinansierad media? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Uppskattar du mina icke-skattefinansierade videos? Då stöttar du mig på det sätt fria människor gör, genom att av egen vilja finansiera min produktion via Patreon eller Swish. Det finns länkar för detta ändamål i videons beskrivning. Jag heter Henrik Jönsson, och jag anser att public service är ovärdigt en demokrati. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat. Thank you.